Dati ako mo din na fan na doon. 지금 야, 정말 귀여워. 아, 소리 말았다. 마마야. 아, 사도 마마이 지금 뭔가 좋은데? Tycker jag är samspelning på det. Jag har med någon annan. Jag är samspelning. Pappa, kom igen. Och det är samspelning på det. Kan jag vara med någon annan? Men jag tycker att han har samband. Busse kan vara där på bussen. Det är det. Då kan ni ta det. Ele